Den är från 1947 och i rollerna ser vi bland andra Sickan Karlsson, Håkan Westergren, Marianne Lövgren och Gunnar Björnstrand. Filmens manus är av Gardar Salberg som ordnar med SF-journalerna här på TV. En sån journalfilm visar vi klockan 21.15 ikväll. Det är en kortfilm från 1939 om sotaryrket. Anslagstavlan 21.25 samhällsinformerar och klockan 21.30 Levande livet. I Levande livet ikväll får vi se två herrar som försöker slå världsrekord i den ädla konsten att stapla glas. Vi får möta en av Sveriges mesta äventyrare och världsomseglare. Sven-Bertil Taube berättar om pappa Everts fisksoppa och vi får naturligtvis ytterligare en lektion i Levande livets vinskola. Jag älskar den här karaktären, utan lite lakrits, lite vanilj och lite svarta vinbär. Och jag kan berätta en lite rolig sak, att i det här landet finns det fler organiserade vinvänner än pingstvänner. Stillsamt avslutar vi sen tisdagen här i tvåan med att Irma Kristensson läser ett avsnitt ur Selma Lagerlöfs bok Herr Arnes penningar klockan 22.15. I TV1 nu TV-parlamentet som behandlar TV-reklam. Och här i tvåan alltså den svenska långfilmen Pappa sökes.